Nu tycker jag det är dags att lära valpen att gå i koppel. Att gå ut och gå med hunden, härliga promenader, det är bland det mysigaste som finns. Men det är inte så mysigt om det är mycket drag i koppel och det är mycket bråk med hunden. Och man måste faktiskt lära en hund att gå i koppel. Det är ingenting de kan naturligt. Så jag tänkte visa er två bra gå i koppelövningar som du kan använda på din valp. Tänk på nu. Övningarna är jätteenkla. Helt plötsligt under promenaden, när valpen som minst anar det, släpp kopplet och backa lite grann. Ja, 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 ja. Så, bra. På så sätt lär du valpen att vara uppmärksam på dig. Att du är intressant på promenaden och inte allting annat. Eller hur? Så går vi vidare. Och en annan, precis lika enkel övning. Det är att helt enkelt bara ut och gå. Och när han går fint, som han gör nu med slack koppel och titta på mig. Vad duktig du är. Va? Så belönar man. Det som gäller när du är ute och går med din valp, det är att det är du som ska vara rolig. Det är du som ska vara intressant på promenaden. Och det blir du bara genom att vara busig, påhittig och hitta på överraskningar. Eller hur? Ja.